We had a whole day of filming yesterday. We filmed for 4 hours, so a lot of content. We had such a good vibe. Then I was about to send everything to my video editor, and the microphones was not plugged in to the camera, so there's no sound to 4 hours of footage. Yeah. Jag har till och med samma tröja på mig. Det var faktiskt ikoniskt att du hade det. Det har inte jag. Men du ska säga att det här har hänt. Kanske, jag vet inte. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Small Talks. Idag sitter vi här med Omar Rudberg. Så kul att du är min första gäst här på YouTube. Let's get this party started. And with party, I mean bye bye hair. Du, om ingen har missat, då var ju du med i Young Royals. Du var inte bara med, utan du hade ju en av huvudrollerna. Huvudrollen. Sorry. You were. I was the main star. Okej. Jag har inte sett den, så att jag har liksom ingen... Är du seriös? Jag bara shit, vad sjukt. Men om du fick liksom leva resten av ditt liv som en karaktär från Young Royals, vem hade det varit? Alltså to be honest, typ Roche eller Ayub, to be honest. Ja, bara för att det är liksom, de är så chill. Ja, för att de har liksom, de bara lever sitt liv. Ingen stress. Nej, alltså verkligen, ingen stress. Hade du klarat av det? Jag hade ju inte klarat av det. Alltså, jag fattar vad du menar. Alltså, de är ju därifrån. De har ju inte sett något annat egentligen. Deras liv är ju verkligen bara, det bara är typ. Och jag tror att man mår ganska bra i det. Även fast man kanske kan tänka sig att det är så här världens tråkigaste liv för att man bor typ i en håla. Hellre det än att liksom vara en prins som är helt hopplös typ. Från det ena till det andra. Vi säger att din googlingshistorik, nu vet jag ju också vad du nyligen har googlat. Vi säger att den hade liksom blivit offentlig nu från senaste veckan. Vad är det sjukaste då från den här veckan? Inte bara idag. Men det kan jag ju inte göra, fattar du det? Well... Jag kan ju inte ta det i försvar nu heller. Du menar alltså att jag ska säga just nu vad det sjukaste jag har googlat på senaste veckan? Ja. Alltså jag tror verkligen inte det är någonting speciellt. Det främsta jag har på min Safari är massa olika länkar på alltså jobb typ. Demos. Alltså jag är jättehypokondriker. Nu ska jag kolla. googlar ju på minsta lilla rött utslag på armen. Och sen så står det liksom att man är död. Alltså förstår du? Ja, jag googlade faktiskt något liknande. Ja. Men det här kan jag inte heller säga. Alltså jag kissade typ lite väldigt orange häromdagen. Men sen insåg jag att jag hade käkat rödbeta så att det ville lugnt. Ja men kolla här nu då. Här har vi demos. Här har vi det där. Läkarbesök har jag googlat på. Valentino. Parfymer. Här har vi jättemycket Uber-kvitton jag har på Safari. Ja, här har jag googlat på ryggövningar, alltså träning. Här har jag googlat på text till Omar Rudberg Shoot for the Love in the Summer. Jag glömde mina egna texter, jag googlade på mina egna låttext. Ja, perfekt. Du är ju ganska mycket på sociala medier. Du sitter ju ofta med det uppe liksom. Vad är det sjukaste DM:et som du har fått? Alltså har du fått något som du har liksom tänkt att så här, vad är det här? Eller liksom något ragg som har liksom slidat in på helt fel sätt? Alltså det är absolut en del ragg. Ja, det är så? Ja, det är det. Vem är den kändaste person som har slidat in i din DM? Nej, Nej. typ ingen tror jag. Ja, eller du vet ju en som vi pratade om förut. Det kan det ju inte vara. Nej men jag har faktiskt ingen känd person som har försökt ragga. Okej, men det Alltså, sjukaste DM:et du har fått? Cameron Dallas. Jag skrivit Ja, det är så. Vad ska han? I love your Du får ingen ragg! Nej men han skrev bara alltså att han gillar my content typ och ville ta ett Zoom-möte. Och gjorde du det? Nej. Men det var coolt för att alltså han var ju typ lit på Vine för typ 10 år sedan. Ja. Alltså han var ju en av de största kändisarna. Har det hänt något så här riktigt pinsamt någon gång på scenen? Eller som typ ingen annan har märkt, men som du bara fuck. Oj, alltså det händer ju typ saker hela tiden. Men som publiken inte riktigt är medvetna om. Men det hör jag i mina öron. Så hör jag ju att bandet pratar eller typ så här. Det var någon gång typ ingången till en låt bara totalt laggade typ eller någonting. Så alla fick liksom små stress, men de jag kör med mitt band är helt sjuka. Alltså de är så jävla grymma så att det går ju på en sekund så löser de det liksom. Ja. Men sånt händer ju hela tiden. Ja. Det är också skönt att man har ett band. För då känns det inte riktigt som att jag är där själv. Liksom. Så om något skulle hända så gör vi det tillsammans typ. Alltså, ja, så här, alla går in för att lösa det typ. Ja, det är inte som att så här, allt faller på mig och det är bara jag som tycker det är skitjobbigt liksom. Men så inget liksom så, tappa byxorna? Nej, alltså faktiskt inte. Jag hoppas att det inte händer nu heller när du åker på turné. Så jag hade tyckt det var jättekul med att tappa byxorna. Ja. Har du ens haft liksom ett riktigt jobb någon gång? Nej. Många av mina vänner har helt andra jobb än vad jag har. Ja.
Och jag menar ser faktiskt ju inte att ibland- döma någon heller för att inte haft ett riktigt jobb. Nej. Det lät verkligen så Ja, nej, hemskt. alltså- Men jag tycker bara det är fascinerande att såklart att det är artisteri ett riktigt jobb. Ja, men det är ju ett flummigt, alltså det är ju liksom inget, alltså det är ju inget liksom stadigt jobb eller vad man ska säga. Det är ju väldigt liksom flummigt jobb är det ju. Men det är ju kreativt liksom. Jag inser ju att jag inte har någon aning om så här saker som ja, men man gör på vardagliga jobb eller vad man ska kalla det för. Ja, och hur det funkar typ. Alltså jag har ingen aning om hur sånt funkar. Nej. Vilket är sjukt när man tänker på det egentligen. Men har du någon dag i ditt liv som du, om du fick uppleva den igen, som du verkligen hade velat uppleva? Har du någon sån dag? Alltså shit, om jag hade fått uppleva det här igen så hade jag fan velat göra. Alltså när vi öppnade för Justin Bieber alltså. Fy fan. Men då har jag sett dig. Jag var ju på de konserterna. Men såg du förbandet då? Ja, men då måste du ha sett oss. Det måste man ju. Nu var jag också jätteung då. Det måste ju du också ha varit. Jag var 14. Jag var 13 då. Ett år innan dig. Gud vad sjukt. Men hälsade du då på honom? Nej, men vi hörde honom för att vi stod ganska nära hans loge. Vi stod där och typ så här. Vi hade redan kört och vi väntade på att han skulle köra liksom. Och då så står alla hans dansare och hela hans team liksom lite längre bort i den korridoren. Jag är så redo. Ja, och bara så här hypar varandra och vi står typ så kanske 20 meter bort och bara kollar på dem. För att vi tycker det är så jävla coolt. Och sen så kommer en vakt och så bara drar han för gardinen. Och precis när han drar för gardinen så hör vi Bieber liksom springa ut i korridoren och skrika med. Så vi verkligen, vi hade kunnat se honom 20 meter ifrån och bara så här vinkat typ. Jävla vakt alltså. Så jävla Men så trist. det vill du verkligen uppleva? Ja, för att alltså grejen är att man var så ung då. Ja. Och det var liksom det största vi någonsin hade gjort och typ en av de största grejerna jag än idag har gjort. Ja, såklart. Och jag minns bara, alltså jag har ganska mycket minnesluckor av allt det här för att det var så sjukt att ta in typ. Jag har bara bilder i huvudet av när vi liksom står där bakom scenen och så går vi ut och så drar de upp det där skynket och så bara ser vi den där publiken och det är liksom, ja men det var fullsatt Globen, det var mörkt i hela Globen och så bara såg man massa lampor, det var så här, telefonlampor över hela liksom. Fan, jag är så berusad nu. Och alla bara skriker och det var bara, alltså det var som en jävla film typ. Och tänkte då, Fan, vad sjukt. åh 14. Ja, och stå där och bara... Men ni var ju verkligen älskade av liksom hela Sveriges tonåringar och fjortisar. Ja. Det var ju liksom... Ni var ju verkligen det. Ja, alltså vi var shit då alltså. Fan, kul. Det var riktigt teenage dream alltså. Hur mycket liksom pengar tjänar man på ett sånt gig? Oj, jag har ingen aning. Vi har förband och vi var ju okända så jag tror inte vi tjänade en krona. Perfekt. Jag tror vi bara körde gratis. Jag vet inte ens hur vi fick göra det alltså. Det är fan ett mysterium. Men ni var ju inte okända då. Jo! Alltså vi hade inte ens släppt musik. Va? Vi hade släppt en video på YouTube tror jag. Och vem jobbade med då som pitchade er? Det var vårt skivbolag. Alltså det nystartade. Men det sjuka är att så här, hade jag fått göra det exakt det vi gjorde idag igen så hade det inte känts på samma sätt. Nej, men jag menar bara mer såhär uppleva. Ja, precis. Alltså återuppleva en Men jag dag liksom. önskar ju att jag hade kunnat få känna. De känslorna. Ja, Det är alltså, verkligen speciellt. ja, det var så jävla sjukt alltså. Ja, och så stod vi i Golden Circle och såg alla 3 shower alltså. Ja, fy fan. Fy fan vad det var nice. Ja. Släppte ni musik då samtidigt eller? Ja, alltså vi där och då bara började kötta ut Ja. videos och grejer. Men det var då det började i alla fall. Men om vi hoppar in lite på dating. Question everyone is waiting for. Yes. Or the answer everyone's waiting for. Are you single? Ja. Shit, alltså det är bara här jag svarar på den frågan, vet du det? Ja, det är så. Annars så säger du bara... Nej, men den frågan vanligtvis brukar inte ens ställas. Det är på den nivån. Okej. Jag är singel. Ja, du är singel och... man... Nej. Vadå? Jag sparar dig från den. Ja. Nej, men ställ den. Nej. Okej. Om jag dejtar eller vadå? Nej. Gud vad det är. Ex. Det tog slut. Och varför? Va? Vilket ex? Om du ska bli utbjuden liksom. Vad krävs det? Alltså vet du, jag är verkligen inte på den moden just nu. Av att alltså, gå på dejter och sånt. Vet du, alltså en person som bara, du vet, utstrålar självsäkerhet, bara skön person, bara en person som är fett intressant som bara väcker min uppmärksamhet. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det, nej. Men jag tror bara en person som verkar liksom leva life. Vill du att du skulle liksom typ inspireras lite av den personen också? Ja, alltså eller, faktiskt. Visst är det nice? Ja. Att så här, Jag vill ha vilket nice liv du har. Jag vill också vara en del av Ja. det.
Och typ så en person som verkligen alltså brinner för sin grej. Man är nästan så här, man vill typ inte missa en dag av dens liv för att Ja. det blir så intressant. Ja, Och så blir det blir så sexigt då att den personen gör sitt eget och har ett eget driv. 100%. Och inte är liksom 100%. beroende på Ja. något sätt. Och det är ju där självsäkerheten kommer in också. Har du några ick när det kommer till dating? Alltså har du något så här, det här får den personen absolut inte göra eller skriva på något speciellt sätt eller så här om han låtsas som att inte veta vem du är typ. Och jag så, vad jobbar du med då? Alltså det är skitmycket ick då. Jo, Att så här- speciellt om man liksom lär känna varandra via DM. Alltså då kanske du borde veta liksom lite. Det är ju det jag menar. Eller vadå, man vet väl vad den personen håller på med via sociala medier typ. Ja, men vi säger att på Tinder eller på någon annan dating. Jag har ingen dejting. Varför? För att jag är blyg, jag kan inte träffa någon random. Jag går inte på dejter. När var senast du gick på dejt? Alltså jag har inte gått på någon ordentlig dejt tror jag. Alltså på år. Senast du fick till det där med och låg med någon? Alltså you're crazy. Jag gör inte sånt. Nej. Nej, inga dejtingar på sånt. Nej, alltså jag har säkert några ex. Alltså vet du, jag har lärt mig att känna av när en person inte är helt genuin och är typ lite manipulativ. Har du ghostat någon? Oj, ja. Ja, det har jag fan. Och vad... Eller jag är en sån person som låter det rinna ut i sanden. Så jag kan absolut så här vara straightforward och säga typ vad det är typ eller whatever. Men jag orkar inte slösa min energi på det typ. Har du någon behövt välja mellan kärlek och din karriär? Ja, absolut. Ja, det är så. Ja. På liksom större grejer att så här, ska vi fortsätta det här förhållandet? Eller har det varit liksom på mindre grejer där jag måste göra det här för min karriärs skull liksom? Alltså när jag var yngre så fick jag välja mellan karriär och kärlek utan att jag ville det. Alltså jag ville ju ha båda. Man blev ju lite smått tvingad till det. Tvingad av dig själv? Eller Nej, tvingad av folk omkring mig. just för att du var så ung då eller? Ja, alltså de hade ju sina åsikter kring saker som var helt idiotiska. Och det är inga personer jag har runt omkring mig idag på det sättet. Men det var vuxna liksom, det var inte liksom Nej. bandet eller så, utan det var andra människor. Du vet att så här, när man är artist, och typ förr i tiden så var det mycket så att så här, är du artist så ska du typ utåt sett vara singel för att det går bättre då för att det attraherar mer fans, whatever. Men så är det ju inte riktigt. Så kanske det var för jättelänge sedan jag tänkte så. Men idag spelar det verkligen ingen roll. Alltså det var ju typ därför det blev som det blev typ. Nu pratar du jättemycket koder. Ja, jag vågar inte säga för mycket. Men har du någon gång liksom blivit förälskad i någon som du kanske inte borde bli förälskad i? Nej, men jag kanske borde ha skitit att bli förälskad i en person när jag var på Bali. Det var kanske lite onödigt. Det är lite onödigt. Träffar aldrig människan igen någonsin. Perfekt. De blev hjärtekrossad. Men vet du vart vi träffades? Nej. Under ett vattenfall. Nej, sluta. Alltså det var som en film. Men vadå, när var det här? Det var massa år sedan. Det bara- Men gud, jag låter som att jag är så 60. Ja, och ju bara hit it off. Nej men det hände verkligen ingenting. Vi bara träffades och jag blev kär. Ja. Där och då. Men om du skulle få ditt hjärta krossat, Ja. har du fått det? Ja. Har du liksom skrivit låt om det? Jo, men jag har fan. Jag har Men så jag menar såhär, skriver du... Jag har världens bästa låt som jag precis spelat in. Den är osläppt. Du ska få höra sen. Va? Som handlar om just det. Alltså vet du, oh my god. Jag Du kommer skämtar? Vänta, kan inte vi pausa? Och så får du höra och sen så kommer vi tillbaka. Okej, manligt nu. Manligt. Manligt? Inte avrundat, Nej. utan Ja. hårda kanter. Hårda kanter. Är du så macho? Ja. Är du en macho-kille egentligen? Nej, alltså vadå? Vem fan vill vara macho? Men är du såhär, grabbar? Kan vara lite så när jag är med mina grabbar. Oj, det är så. Om du går igenom ett heartbreak, skriver du en låt om heartbreaket för att ta dig igenom det? Eller låter du liksom bara tystas ut? Jag försöker ju liksom skriva om mitt riktiga liv. För att liksom, för att det hjälper ju till att få fram en story liksom. Ja. Och få det att kännas på riktigt när man skriver musik. Så jag brukar ta lite från
mitt liv men också andras liv. För Är att du skriva bra musik. mediatränad eller är du liksom... Va? Försöker du komma runt den här frågan? Nej, alltså jag skriver ju om mitt liv, men alltså det är ju, ibland så vet jag ju inte själv vad jag ska skriva om och då är det lättare typ att så här, nästan som att skriva ett manus. Man skriver bara något påhittat nästan, fast som ändå är på riktigt. Men så då tar du ändå inspiration från ditt eget liv och liksom om du går igenom, vi säger ett heartbreak, så blir det liksom en inspirationskälla. Ja, alla dagar. Ja, men har du någon gång känt att så här, fan, jag behöver skapa liksom lite, det behöver hända någonting i mitt liv, jag måste göra något drama utav det här, eller? Jo, det har väl hänt. Ja, det är så. Ja, alltså kanske inte drama, men mer bara så jag vill att saker ska hända typ för att få inspiration. Hamna på någon fest eller resa eller liksom hänga med polare eller... Men du har liksom aldrig utnyttjat någon kille för att du ska få en låt? Nej, va? Hur lång tid brukar det ta för dig att skriva en låt? Brukar du vara med i liksom låtskrivarprocessen eller hur går den till? Ja, alltså jag brukar vara med most of the time. Men jag älskar också att spela in demos som jag får höra, som skickas till mig av mina A&Rs eller... Så jag spelar in demos som andra har skrivit, men är med mycket och skriver själv. Var med nu och skrev I'm Not A Boy som är min kommande. Och den är ju precis släppts nu då. I'm Not A Boy är ute nu. Jag skrev den tillsammans med, vet du vem Elias Kapari är? Nej. Han skriver jättemycket, alltså typ alla svenska hits. Du räknar upp så många. Nej men alltså typ alla. Nej men alltså alla. Ja, alltså det är verkligen brutalt. Han skriver verkligen, han har liksom, ja. Han har cash. Det har han tror jag också. Okej, men nu när du är rödhårig, har du någon gång ignorerat red flags i en relation eller någon person som du har dejtat som du känner att du kanske inte borde ha ignorerat? Ja, gud ja. Så nu kan jag absolut säga att jag är bra på att spotta red flags. Jag är så jävla bra på att känna av när en person liksom inte är helt genuin. Nu är du så maskulin som du går att bli. Vad bra då att man har fixat håret för att gå hem och städa. Har du någon gång känt dig liksom osäker i dig som artist eller som skådespelare? Eller har du liksom haft en dålig självkänsla någon gång? Ja, absolut. Du känns ju väldigt säker som person. Utåt sett. Jo, absolut. Ibland så slår det mig verkligen. När jag är liksom jätteosäker och inte vet vad jag vill eller vad jag vill göra. Och om jag är bra nog. Alltså jag är liksom min största kritiker. Så oavsett om jag skulle suga eller inte så typ så här, tänker jag så här, you're just gonna fake it typ. Och bara kötta bara tills allt blir bra. Typ. Alltså, det är typ så jag tänker. Väldigt ofta så känner jag att så här, fan det hade verkligen kunnat bli bättre. Det är ju ingenting som någon annan tänker på utan det är ju verkligen bara jag själv. Jobbar du på det på något sätt eller går du liksom till psykolog eller? Nej, alltså jag försöker bara alltid göra mitt bästa typ. Ja. Och försöker att inte vara så hård mot mig själv. Man har ju ändå sina mål och sina drömmar liksom. Så att... Vad är din största dröm när det kommer till musiken? Är det en future med Rihanna? Hon kan säga till mig vad som helst så jag kommer göra det. Om hon säger, vi spelar in imorgon. Spelar in vad imorgon? En låt. Men alltså... Då hade du satt dig på ett plan. Ja. Aldrig mer åka på turné eller aldrig mer skådespela? Aldrig mer skådespela. Ja, det är så. Ja, just nu i alla fall. Ja. Turnering är ju väldigt slitsamt. Ja. Men jag har aldrig fått göra en stor turné. Nu kommer jag liksom få göra min första egna stora Europaturné. Liksom. Ja. Det är 19 shower på en månad. Alltså... Det är helt sjukt. Blir du nervös? Nej, jag är fan inte nervös. Jag är bara så taggad och så jävla redo. Men det finns ingenting bättre än att så här, ha en publik som är taggad typ. Nej. Men jag tror att när kroppen inte pallar turnera lika mycket, då kommer man ju obviously vilja skådespel. Ja. Det är då kanske filmen om Young Royals kommer. Ja. Hur känns håret? Jättebra. Otroligt. Jag är redo. Tack snälla för att du gästade mitt Small Talks. Det har varit en ära att få ha dig här och att du var den första gästen på min YouTube. Så tacksam. Tack så mycket. Glöm inte att like and subscribe så ses vi i nästa video. No shit Sherlock.